Oj, nu börjar det. Man, that was some shit. Peter, är du med? Eller? Right before our eyes. Nice shooting, Nick. Är Peter där eller? Nick, what the hell? You shot the pilot. I shot a zombie. He was a zombie, Ellis. He must have gotten bitten before he picked us up. Hon bara överlevde det här. Man, I'm gonna beat these sons of bitches till I lose my watch. Men finns det inga vapen igen? Alltså, vad är det med det här? Alltså, varenda jävla custom-kampanj vi kör är ju utan health och vapen i början. Oh. Det här är ju omöjligt med bara minivapen. Ska jag köra dubbla pistoler så kör ni mili? Eller nej, för jag vill ha mili. Nu illa ju fix. Och jag kör väl dubbla då. Var är du? Var är du? Reloading! Ja, det är den här. Det här är ganska svårt om man får få något av. Nej, precis. Det är fan skitsvårt. De bara överlevde den här flygkraschen. Man bara, yeah, realistic. Bara utan en skråma, liksom. Det här var en lång väg. Vilken håll ska man gå åt då, tror du? Ja, vi går åt det här hållet. Kolla var vi hamnar. Reload! Vad fan händer med fix liksom? We got goof coming! Their backs ain't bulletproof! Fan, de typ ligger och sover. Ska du hela det eller har du gjort det då? Nej, vi har inte gjort ingen hela. Vänta, jag har inte hela nu. Här ligger Molotov. Wait up. Got something for you. Let me use this health kit on you. Nu är fix med. Fix, ta Molotoven här. Molotov here. I'm talking about. Molotov. Brother. Hör du oss eller? Hallå. Nej! Fixa linen. Hör du inte mig? Jo, nu hör jag det. Akta en som är spitter.
Are you out of your mind shooting at me? Bra där. Reloading! Ta inte... Ta... Ja, det kan jag. Nu ska vi ta mot China bara, inte China New. För de har inte... Nej, det måste ha New. Ja, bra så där, det går upp. Ja, det. Vad kul att springa kring med en kastrull en hel bana. Hunter! Han tar ju ett hunter. Oj, steg. Riktigt. I'm a reload. Han har inga jävla vapen. Reloading. Nu kommer en hård här. Jocke någonstans. I'm reload. Ah, fuck. Reloading here. Ja, jag hör det, men det... Oj, vad händer? Inte en rekast. Ja, där nu rasar bakan. Åh, fel tänkans. Fan vad nice. And she probably saved this for me. Hold up. Oj, de tog fel vapen. Weapons over here. Fan vad nice. Nej, här uppe någonstans. Dodge right here. Jävla bra molotov. Tackar, tackar. Ja, det var nice. Jag gissar att man ska ner här då, i skogen, eller? Weapons here! Eller? Nej. Här skulle man inte. Kommer en hål. Ja. Här är armor. Här kommer den från sidan. Oj. Reload! Hey! Vad fan ska man då? Någon som blir sådana här kommer ifrån. Nej, jag ser... Jag vet inte vad man ska... Aha. Här då? Ja, där ska man. Ska. Dumma vi var. Får jag slut på cola alltså? Jag måste vänta. Det är kåsen med döda här. Kan ni... Ja, här kan man klättra upp. Weapons over here. Här ligger sniper, men ingen mer. Vilket sniper då? Är det vanliga eller? Ja, vanliga och dåliga. Kan ni vakta mig här bara en sekund? Jag ska bara inte kolla. We have guns here! Smoker! Åh, jävla spitter! Och hela kittet där. Reloading! Där, nu är jag tillbaks. Det är bra att du sitter i köket, för då går det fort. Eller hur? Det går jävligt fort. Det är därför jag sitter här, för att vara nära till kylskåpet. Vad fan, är ni där uppe eller? Vad gör ni? Nej, jag är nere. Jaha, man kunde gå ut där. Men här finns det inte något hus, ja. Vi raksacken går. Reloading! Hello. Hunter, Hunter, Hunter! Oj, döda han. Haha, oj, döda han.
Här ligger health pack. Jag kan hela backpackarna och ta nu. Det går upp så. Nej, han var ju låst. Reloading! Nu kommer en hård, vi håller här då. Bakom oss. Reload! Reloading. Snutjävel, eller hur? Jag måste skjuta dem i ryggen. Ja, jag hoppar runt. Och så har jag. Fan, ska vi? Ska vi fortsätta här ut, eller? Reloading! Ah, fan, vad det är såna där han hela tiden. Oj! På varenda på! I'm reloading! Det här var safe. Quit screwing around, get inside! Grabbing a shot. Nice. Oh, hell yeah! Men det var ju lätt. Eller, ja, det var ju svårt när man inte kunde se vad man skulle, liksom. Den här kan du ju ta, alltså så här. Dubbelklicka. Och så tar du det här guard. Så lägger du bara ut dem så här. Ja, det brukar jag göra det. Så, för, och så kan du